kolla. Trean behöver jag ju. Vad är det? Vad är det för långt? Trean. Tia. Vad tycker du om den här Nina då? Nina. Ja, du menar den trean? Va? Du, nu gör vi läxa. Gå ut härifrån. Den var vi gör läxa. Lyssna då Kajsa. Ja. Kom med ditt rum. Tre, ja, med bilden här. Använd I'll eller won't och skriv vad personerna säger. Ta hjälp av verben i rutan. Verben i rutan, peka. Bra. Tre, we. Ni kommer att hitta den. Ska jag skriva. We. Eller vi kommer inte hitta den. We will eller we won't. We will find it. We will find the mess. Worm. Worm. Heter den. Nej. På engelska. Du menar mask. Inte magen. Vad är det? Kan du ha den då? Nej för fan. Förlåt men nej. You. Jo. Men vänta. Okay. To find them. Vill du skriva mask? Nej, we will find it. Kan du skriva. We will find it. Så behöver man skriva om. Hitta den. Men vi vill hitta den. Ja, vi kommer hitta den. Men vi... Will betyder kommer att. Nej, will. Det betyder vi. Nej. I will. Nej. Jo. Jag ska betyder. Nej, det betyder inte. Ska vi sluta eller tror du mig? Ni gör inte det. Du har inte sagt fel. Jag tror du ljög i flera klassen. Vad sa du? Jag tror du ljög i flera klassen. Vem? Monica. Och fröken. Men du. Alltså, vill du att jag ska ringa och fråga din fröken eller vad vill du? Men, I will. Will betyder jag vill. Vill betyder will. Jo, från mamma. Det spelar ingen roll, du behöver inte fråga någon för att veta vad det betyder. Jag vet vad det betyder. Nej. Men varför skickar du mitt brev? Nu är det en sån CP med mitt brev, kolla. Som är ditt. Så. Vad är det? Jag ska ta en annan sida så ska jag visa dig vad jag menar. Translate. Och ska skriva till henne. Alltså, värsta ämnet är engelska. Nej, det är inte det. Man måste bara liksom haja hur det funkar som möjligt. Men så är det med allt. Nu sitter jag här. Titta nu, nu tar jag på Google Translate och så skriver jag från svenska till det där är ingen bra. Engelska. Det där är ingen bra. Engelska. Det är inte riktigt översatt. Men den kan översätta två ord. Jag vill. Vad tror du ska skriva där? I will. Men jag tror att du ska skriva I want. Want, det där var fel. Nej, vänta. Jo, och det är inte want, det är want. Want betyder vill. Jo, det är want, inte want. Want är det här och det där är won't. Want. Men det blir fel. Kolla nu. Jag ska. Vad tror du skriver nu? I will. Ser du? Jag har rätt. Punkt slut. Ja. Nu vill jag trycka ner till värre. Jag är på engelska, men det där är inte det. Won't betyder will not. Won't är en sammanbyggnad. Jag kan inte skriva på det. Won't är sammanbyggt av och will. Det är jag. Det kan man också skriva så. Som det där. Detta är två ord egentligen. Will not. Då har de gjort så här. Lagt upp det här. Do not. Känner du igen? Don't. Won't. Don't. Känner du igen? Do not. Will not. You. Vad är det de gör?
gud, han kör bil och hon håller upp ett finger. Vad har hon i handen? Som ser ut som en korsning mellan en k-pist och en bäsla. Vad är det? Jag fattar inte. Vad ska jag göra? Tanka bilen? Vad gör du? Snopp. Ja, du. Hon har någonting i handen och så bara... Ja, då får vi hitta på något. Du... Ska vi gå runt nu då? Jag klarar dig, jag var sågen. Men du vill ju finna dig. Vi kommer att hitta den. Vi kommer att hitta den. Men det blir helt fel. Titta på bilden. Jag har inte sagt det, så nu kommer inte... Titta på bilden. Jag vet, jag har sett den och letar en jävla sak i gräs. Och då säger han så här, vi kommer att hitta den. Här då. Du. Men hon har sagt att I will. Är I won't. Så tar vi won't nu då. Will, won't, will. Och så won't igen. You won't. Skriv. Won't. Och sen då? Och sen you won't. Du kommer, du, vad heter det? You will not betyder det. Var står det? Nej, will not. You will not. Men då you won't betyder det då? Du kommer inte att kunna betyder det. Du är helt fel. Du kommer inte att. Det är det här. Drive. Drive, ja. You won't drive there. Vad är det då? Du kommer inte kunna köra dit med bilen. Du måste gå. Yeah. You won't drive there. You will have to walk. You won't drive there. Yeah. Yes. There. T-H-E-L-E. Eat. So. There. Vadå? Yes. Ta-ta-ta! Bra. Nästa. Hur heter det på engelska? Vad... tror du om din framtid? Vad heter det på engelska? Vilken fråga? Vi ser. Nej. Det är fel. Så om din, your, what do you think about your future? Det är fel. Varför? Ja, för översätter man där du brukar alltid bli fel på något ord, för man vet inte det själv. Men jag kan engelska. Ja, så det där är helt rätt då. Mm. What do you think about your future? Jag hoppas att du dör så högt. Släpp någon nu. Skriv här till att komma förbi. Till nästa. Hörru, jag ska hjälpa dig. Eller hur? Du vill att jag hjälper dig. Allt ännu skit. Men du vill att jag hjälper dig. Oj. Abort. Futur. Något som en gammal soffa. Den här svammen är gammal. Vad var nästa mening då? Jag vill bli lite när. Det är typ I want. Want. Men det är det med A. Jag vill ha betyder want. Och want betyder jag vill inte ha. Kommer inte. Jag vill. Kom igen. Nej. Nej vad? Vill du inte ha mig? Jag engelska. Men mamma inte det. Jag kommer in och du fattar att du blir större. Vet du inte? Jo, det gör jag.
För det suger redan nu, då kommer jag alltid kunna klara det när jag blir äldre. Mm. Jag ser plötsligt fattar du grejen och så kör du på för mig fullt ös. Nej, nu ska jag vara Lena. Va? Nu ska jag vara Lena. Nu ska du vara Lena. Nu ska jag vara Lena. Vem är Lena? Vet du vem Lena? Lösinanti? Ja. Varför önskar du det? För du är avskrym på engelska, hon är grym på allt. Jag är avskrym på engelska. Hon frågar mig. Mm. Lena är ännu grym. Lena är några år äldre än du. Ja, men ändå. Hon har suttit här också. Nej, hon var grym när hon var bebis. Då pratade ju engelska. Nej. Då men däremot så gjorde jag det. Min pappa, han tog hem folk. Från England. Nate Manson från Michigan. Och Diane och Kim Issa. Två stora negrer. En mor och dotter. Så att de bodde hos oss. Varför då? Ja, för att vi skulle lära oss deras språk. Jag var ute med Kim och lekte varje dag. Var det kul? Nej, det var inte. De var neger och det var inte så vanligt då. De var såhär, varför är det ditt värt? Hon bara, vad säger de? Jag bara, ingenting. Jag vill inte säga. De bara, jag lyckar med. Och den här Nate Manson som Nathan heter han egentligen. Nate kan man säga. Han sa så här. Egentligen är det jättekonstigt. För jag sitter här i Sverige. Och pratar med en 12-årig flicka. Som redan pratar flytande engelska. Gör du? Tito. Det gör han också. Men om han sa det kommer inte hända att jag sätter mig i Amerika sen och pratar svenska. Eller hur? Med en 12-årig flicka. För det är ingen som kan det. De kan inte ens engelska. Franska där. Ordentligt. Jag menar att vi var så välutbildade barn när vi sen. Ja, kanske vi måste göra så. Klockan 3 på natten. 2 på natten. Jag önskar att alla andra länder kunde läsa svenska. Det känns samma språk. Det var faktiskt en som tyckte så här att vi hittar på ett nytt språk. För vilket, man ska bestämma vilket språk som ska gälla. Så vi hittar på ett språk som heter Esperanto. Hopp betyder det. På franska blir det j'espère, jag hoppas. Esper. Hopp. Esperanto byggde han på ett gammalt språk som var utdött som heter latin. Som ingen vet hur det låter på det. Vet du inte? Nej. Är det utdött? Det är ingen som vad heter det? Har det som hemspråk liksom. Jag kommer från latin. Det finns inte. Latinet är ju bara ett språk som man kan skriva. Det har funnits. Det finns ingen som vet. Ja, det finns ingen som vet hur det låter längre. Så han tog det här språket latin och så byggde han om det så att det skulle passa lättare i och vad heter det? Med grammatiken och det. Så det inte blir sådana svåra saker. Och så kallade han för Esperanto. Och så sa han att vi kan göra så här. Och det var nästan vad han lyckades. Och då var han helt i den. Vad skitsamma. Jag vet inte hur det är. Jag ska göra en så där blir det bra. Men nu. Jag ska göra de här sidorna. Ska vi köra på? Jag fattar inte. Du fattar visst. Du har redan sagt. I want to become a veterinarian. Hur ska det funka?